Varmt välkomna till det här digitala seminariet som Cancerfonden anordnar tillsammans med Regionala Cancercentrum i samverkan. Mitt namn är Sara Johansson och jag är intressepolitisk chef här på Cancerfonden. Och det är jag som kommer leda igenom det här samtalet och det här seminariet. Ni som är med på länk har möjlighet att ställa frågor till alla de som deltar under seminariet genom att skriva in er fråga i Q&A i Zoom. Så använd inte chatten utan som sagt använd Q&A. Under seminariets gång så kommer vi diskutera olika förutsättningar och verktyg som vi ser man kan använda för att öka deltagandet i cancerscreeningen. Men också få fler att vaccinera sig mot HPV. Ni kommer också få ta del av en guide som vi på Cancerfonden har tagit fram som ett stöd till alla er eller alla som på något sätt jobbar för att öka deltagandet. Men först så vill jag säga välkommen till Cancerfondens generalsekreterare Ulrika Åhred Kågström och den nationella cancersamordnaren Kjell Ivarsson. Välkomna! Tack så mycket! Fint att vara här äntligen tillsammans. Och Cancerfondens vision är att vi ska besegra cancer, att färre ska drabbas och fler ska överleva. Och vi har satt upp en ambition för vad Sverige skulle kunna vara till 2030. Vi vill sträva mot att till 2030 ska de påverkbara cancerfallen ha minskat med 30%. Men vi ser att det är viktigt att till 2030 så är det minst 80% som ska överleva en cancerdiagnos. Så att alla som lever med eller har haft cancer ska kunna leva ett långt liv med bra livskvalitet. Och vi vet att tidig upptäckt ökar ju chanserna till överlevnad och möjliggör också skonsammare behandlingar och därmed bättre livskvalitet. Och ett otroligt viktigt verktyg är ju då de nationella screeningprogrammen vi har. Tyvärr ser vi ju fortfarande stora ojämlikheter. Ja, men vi har ju otroligt fina screeningprogram i Sverige, men vi vet att deltagandet är ojämlikhet. Vi ser skillnader inom mellan regioner och vi ser skillnad i deltagande mellan olika grupper i samhället. Idag vet vi att 3 av 10 kvinnor saknas i livmoderhalscancerscreeningen och 1 av 5 kvinnor går inte på sin mammografi. Och deltagandet har dessutom inte förbättrats de senaste 5 åren, då det faktiskt var förra gången vi gjorde en sån här undersökning. Och nu har vi också ett screeningprogram som riktar sig både till män och kvinnor, tarmcancerscreening. Det är ännu inte fullt utbyggt, det kommer fortfarande ta ett tag, men vi ser också att där har vi inte ett jämlikt deltagande. Det är 64% som deltar. Och skulle vi få ett högre deltagande så skulle vi naturligtvis kunna rädda många liv och vi skulle kunna erbjuda människor skonsammare behandlingar, bättre livskvalitet. Vi vet att regionerna redan gör mycket för fler att delta, men mer behöver göras. Under det här året som gått så har vi på Cancerfonden träffat politiker i nästan alla regioner och diskuterat hur vi tillsammans kan öka deltagandet i våra screeningprogram. Budskapet är tydligt, det behövs riktade insatser för att nå alla grupper i samhället. Och vi har också märkt att det finns en stor efterfrågan både hos regionpolitiker men också hos tjänstemän om ett ökat erfarenhetsutbyte och kunskapsutbyte mellan regionerna. Det är också därför som vi från Cancerfonden har tagit fram den här guiden med konkreta verktyg som ska kunna bidra till ett högre deltagande. Vi har lärt av de som har kommit längst. Vi har ju också, som Sara nämnde, idag en helt unik möjlighet att kunna utrota en hel cancerform. Och vi har möjlighet att i Sverige bli först i världen att göra det. Om vi lyckas få minst 70% av de kvinnor som är födda 94 till 99 att ta det erbjudande om catch-up-vaccinering som nu finns över hela landet, så har vi möjlighet att utrota livmoderhalscancer till 2027. Det är en unik möjlighet vi inte ska låta oss gå ur händerna. Men då behöver vi också jobba mer tillsammans. Alla insatser behövs för att vi ska lyckas med det här.
Det finns naturligtvis många förklaringar till varför kvinnor inte går att vaccinera sig. Det kan handla om hur långt man har till vaccinationscentralen, hur lätt eller svårt det är att boka om en tid. Och även om man har kunskap om det här vaccinet och hur viktigt det är med HPV-vaccinering, så är man mitt i livet, man har inte, tänker inte på att man kan bli sjuk någon gång i framtiden. Och då hamnar det här ganska långt ner på priolistan. Och då krävs det att sådana som vi aktörer gör betydligt mer för att nå hela den här målgruppen. Vi har alla chans att vara med och skriva historia under 2024 till den 31 december. Har sett till att minst 70% har tagit erbjudandet om catch-up-vaccinering. Och vi hoppas att det här seminariet med den här presentationen av guiden och vårt fina samarbete ska kunna vara en inspirationskälla. Vi behöver alla jobba tillsammans för att besegra cancer. Jag vill passa på att tacka alla regioner som har varit beredda att träffa oss, ägna tid åt möten med Cancerfonden, i olika sammanhang varit beredd att dela av sina erfarenheter. Och vi är naturligtvis öppna för en fortsatt dialog. Och vi är väldigt glada också för det samarbetet vi har med regionala cancercentrum i samverkan. Dels i form av det här seminariet, men på så många andra sätt också. Verkligen. Så det är väl bara tillsammans som vi kan besegra cancer? Det är jag helt övertygad om. Ja. Tillsammans är viktigt. Och precis, jag tycker det känns väldigt värdefullt att vi två står här och inleder detta viktiga seminarium som kommer till att säkerligen dels kunna belysa en hel del saker och också i det interaktiva kunna ställa frågor som vi kanske kan lösa på olika sätt. Du har ju varit inne på många viktiga saker, Ulrika, och jag tycker det finns en fantastisk sak som jag ändå vill understryka. Det är att vi idag kan tala om att utrota en cancerform. Som tidigare kirurg, eller som kirurg ska jag säga, så är det ju otroligt att från där jag började en gång för 30 år sedan idag stå och fundera på faktiskt att man kan utrota så att säga cancer. Men det gör man ju inte ensam, utan det gör vi ju bara tillsammans. Och där är några saker som är oerhört viktiga. Dels att vi har ett gemensamt mål. Jag menar, rädda liv är ju faktiskt ett oerhört viktigt och tydligt mål som vi egentligen alla kan skriva under på. Och den andra delen som jag tror det är att vi måste ha en ordentlig uthållighet i detta. Vissa saker går inte jättefort, men håller vi ut så kommer vi till att lyckas i slutet. Där tycker jag en av utmaningarna, och det har du också varit inne på Ulrika, det är detta med deltagande. Och vi vet att det ser olika ut i vårt land. Och jag som nationell cancersamordnare har ju en viktig sak, och det är ju hur får vi till den här jämlika vård och möjlighet till att få jämlik möjlighet att så att säga undvika cancer. Och jag tror inte man kan bara göra som man alltid har gjort. Jag tror vi måste göra på nya sätt. Och jag tycker ett av de exemplen det är vad man testar bland annat här i Stockholm, nämligen hälsoinformatörer som är en modell för att vi ska kunna möta den gruppen som kanske är tveksamma av olika anledningar eller rent kommunikativt har svårt att ta till sig det som behövs för att vi ska lyckas med det. Sen tycker jag också och framför att det finns en stor uthållighet och regionerna gör ett fantastiskt jobb och det som vi kanske också behöver prata om det är så att säga de långsiktiga vinsterna i detta. För vi ser ju redan i de screeningprogram som är att vi förflyttar så att säga, även om man får en diagnos så är det ett tidigt stadium. Och det är ett helt annat sätt att få en diagnos i ett tidigt stadium än ett sent stadium för alla. Så jag ser väldigt mycket fram emot denna eftermiddag. Och tack igen för gott samarbete och tillsammans så ska vi försöka göra skillnad för våra patienter. Tack Ulrika och Kjell för denna fantastiska inledning. Då vet ni vad vi har att förhålla oss till här under den här eftermiddagen. Och som både jag och Ulrika nämnde så har ju vi på Cancerfonden tagit fram en guide som ett stöd till alla ni eller alla de som arbetar för att öka deltagandet i screeningen och öka de som går och vaccinerar sig, catch-up-vaccinerar sig. Och det här är någonting som Fanette Condreau som är intressepolitisk expert här på Cancerfonden nu ska berätta mer om. Och som jag nämnde inledningsvis, jag hoppas ni hörde det där, trots att tekniken strulade så är det möjlighet att skriva in frågor.
i Q&A i Zoom, det vill säga inte i chatten, så ser jag till att fånga upp dem här, för vi ska ha en liten frågestund med Fanette också när hon är klar med sin presentation. Då lämnar jag över till Fanette. Tack så mycket. Så jag kommer då presentera den här guiden som nämndes alldeles nyss, och den heter då Rädda liv, öka deltagandet. Och det är då en guide som erbjuder konkreta verktyg till alla som arbetar för att öka deltagandet i cancerscreening och även catch-up vaccinations mot HPV. Så under den där presentationen kommer jag att berätta lite mer om guiden, så guidens syfte, berätta lite om screening och catch-up vaccination, visa lite statistik. Sen kommer vi att gå in på de viktiga organisatoriska förutsättningarna. Och det är förutsättningar som behöver finnas på plats om man vill öka deltagandet i cancerscreening och catch-up vaccinations mot HPV. Och sen kommer vi att titta lite grann på vilka verktyg som finns i guiden. Och då är det verktyg som riktar sig till olika grupper. Så jag kommer att gå in lite mer in i detalj på det. Men vi har identifierat olika grupper som tenderar att delta i lägre utsträckning. Så vi kommer att gå igenom olika verktyg som kan vara ett bra stöd om man vill öka deltagandegraden i dessa grupper. Och sen avslutar vi med en liten frågestund, så återigen, ni får jättegärna ställa frågor i Q&A via Zoom. Så om vi börjar då med en liten introduktion till guiden. Vi hörde från Cancerfondens generalsekreterare att vi hade träffat många företrädare från nästan alla regioner, och det som vi tog upp då var ju det deltagandet i cancerscreening som är ojämlikt över landet. Och vi märkte då att det fanns ett behov av kunskapsutbyte, så det var det som vi ville göra med den där guiden. Så vi gjorde olika intervjuer med olika experter, så det var företrädare från regionerna, det var personer som jobbar på RCC till exempel, det var forskare, det var patientorganisationer, så väldigt många olika aktörer som jobbar just med dessa frågor för att öka deltagandet i cancerscreening och catch-up vaccination mot HPV. Vi har även tittat på olika studier, olika rapporter som finns, olika riktlinjer. Så det är både expertintervjuer och litteraturgenomgångar som har varit det som vi har använt för att kunna ta fram den här guiden. Och tanken med guiden är ju att det ska vara en sammanställning av de verktyg som används idag, men även verktyg som kanske har provats i andra sammanhang. Och det ska vara så enkelt som möjligt att ta till sig dessa verktyg. Både Kjell och Ulrika nämnde att regionerna gör redan otroligt mycket, och det är just det som vi vill göra. Visa det som har fungerat i vissa regioner så att alla kan ha möjlighet att använda sig av olika verktyg för att öka deltagandet. Som ni kommer att se finns det två olika delar i guiden, så det är organisatoriska förutsättningar som jag nämnde tidigare, och sen är det lite mer konkreta verktyg egentligen som man kan använda. Och tanken med den här guiden är att den ska användas som ett stödmaterial och en inspirationskälla. Så det kan vara så att man vill kanske prova något nytt för att man vet att det är en viss målgrupp som deltar i lägre utsträckning. Så då är det ett bra sätt att få lite inspiration. Så jag presenterar väldigt snabbt nu de tre olika screeningprogram som finns. Ni har redan hört lite om det. Så det är livmoderhalscancerscreening, det är bröstcancerscreening och det är tarmcancerscreening. Och det som vi kan se idag är att det är tyvärr ett väldigt ojämlikt deltagande i dessa olika screeningprogram. Det är 3 av 10 kvinnor som saknas inom livmoderhalscancerscreeningen till exempel. Det är 1 av 5 kvinnor som saknas i mammografi. Vi ser lite samma trend när det gäller tarmcancerscreening. Det är än så länge endast 64% som deltar. Och vi har faktiskt gjort en liten beräkning på Cancerfonden som visar att det är närmare 2 liv som vi skulle kunna räddas varje dag om deltagandet i de olika screeningprogram var lika högt över hela landet. Och då ska man också tänka att förutom dessa liv som vi skulle kunna räddas är det även personer som skulle ha tillgång till en skonsammare behandling. Så det är därför det är så pass viktigt att se till att fler deltar i de olika screeningprogram. Och ni kan se här, det är inte meningen att ni ska läsa den här statistiken, den finns i guiden. Men det finns också stora skillnader mellan olika regioner. Tittar man på livmoderhalscancerscreening till exempel, har vi då ett rikssnitt som är på 70%, men i vissa regioner är det endast 60% som deltar, och i andra regioner är det närmare 90%. Så väldigt stora skillnader.
Och vi vet även från tidigare att det finns även skillnader mellan olika kommuner, så skillnader inom regioner. Och vi vet också att det finns skillnader mellan olika grupper i samhället. Och utbildningsnivå och inkomstnivå brukar påverka deltagandet. Men som ni kommer att se, det finns också andra grupper som tenderar att delta i lägre utsträckning. Och vi ser ju lite samma trend när det gäller catch-up-vaccination mot HPV. Och det är ju ett sätt för att kunna utrota livmoderhalscancer så snart som möjligt. Och då är det kvinnor som är födda 94-99, mellan 94-99, som erbjuds gratis catch-up-vaccination mot HPV. Och målet som det nämndes alldeles nu är ju att 70% av den här målgruppen ska vaccineras till slutet av december 2024. Och vi vet idag att det är drygt 30% på riksnivå som har vaccinerat sig. Och i vissa regioner är det cirka 15%, i andra regioner är det nästan 50%. Så återigen finns det väldigt stora skillnader mellan olika regioner och sen också inom regionerna. Så hur ska vi kunna göra för att öka deltagandet i både cancerscreening och catch-up vaccination mot HPV? Så någonting som är väldigt viktigt är först att titta på de organisatoriska förutsättningar som finns ute i regionerna. Och det är egentligen förutsättningar som krävs om man vill öka deltagandet i cancerscreening. Och dessa förutsättningar har två syften. Så det är först att skapa bra förutsättningar för utförare, och då är det personer som ansvarar för screeningverksamheten eller vaccinationsverksamheten. Och sen är det även viktigt att se till att man kan förbättra uppföljningen av olika insatser för att se vad som har fungerat i regionen, vad man skulle kunna prova. Så det här är också viktigt att kunna ha rutiner för att kunna följa upp på olika insatser. Och sen finns det fyra olika viktiga områden som vi har identifierat i guiden. Och då är det så att man ska ha tydliga mål, uppdrag och incitament. Man ska ha IT-system för kallelse och remittering. Man ska också kunna erbjuda olika utbildningsinsatser för att säkerställa att man har rätt kompetens för att kunna öka deltagandet i screening och catcha vaccination mot HPV. Och sen ska man också kunna identifiera de grupper som deltar i lägre utsträckning och även kunna utvärdera olika riktade insatser. Så jag tog fram några exempel på hur man ska förbättra sina organisatoriska förutsättningar. Och jag tänkte att jag går lite snabbt eftersom RCC kommer att presentera vissa av dessa förutsättningar. Och sen har ni förstås möjlighet att gå in och läsa guiden om ni vill veta lite mer. Men det gäller då att sätta tydliga mål och uppdrag och incitament för att kunna öka deltagandet i screening och vaccination. Då kan man till exempel sätta ett mål på regionnivå, att det är ett visst andel personer som ska delta i screening och catch-up vaccination. Och man kan även säkerställa att det finns finansiering för att kunna genomföra olika riktade insatser för att öka deltagandet. Och det är väldigt viktigt att de insatser som man vill genomföra inte blir kortvariga. Så det vill jag se till att det finns, att man kan finansiera dessa insatser helt enkelt. Och när det gäller då att se till att man har IT-system som fungerar för kallelse och remittering. Det finns faktiskt mycket bra hjälp som man kan få från RCC. Ni kommer att höra mer om det. Man ska till exempel använda det generiska kallelse- och uppföljningssystemet som RCC Väst har utvecklat. Och sen kan man även erbjuda möjligheter att boka om tider digitalt eller skicka kallelse via 1177. Så det finns olika saker som man kan göra. Och sen när det gäller då att säkerställa att man erbjuder olika utbildningsinsatser för att säkerställa att vårdpersonalen som utför screening och vaccination har rätt kompetens. Då kan man faktiskt använda sig av det utbildningsmaterialet som har tagits fram nationellt. Så det finns också redan väldigt bra stöd som man kan få. Och sen då det sista området som är vårt förmåga. Att man ska kunna identifiera olika målgrupper och sen även utvärdera olika riktade insatser. Då finns det också väldigt bra stöd som man kan få. Det är till exempel möjligt att ansluta sig till det gemensamma samordningskansliet för tarmcancerscreeningen. Och sen kan man också säkerställa att man har ju en process och rätt kompetens för att kunna analysera olika riktade insatser och se om de har fungerat och om man skulle kunna förbättra dem på något sätt. Ja.
Och nu går jag över då till konkreta verktyg som har visat sig fungera för att öka deltagandet i screening och catcha vaccination mot HPV. Och som jag nämnde i början har vi på Cancerfonden identifierat olika grupper. Så i guiden finns det verktyg som man kan använda för att öka deltagande bland alla som kallas till cancer screening och catcha vaccination mot HPV. Så det är verktyg som brukar fungera i allmänhet. Sen har vi identifierat olika grupper som deltar i lägre utsträckning och då finns det verktyg som riktar sig till dessa grupper. Och dessa grupper är då utlandsfödda kvinnor som bor i socioekonomiskt utsatta områden. Det är personer med funktionsnedsättningar, det är boende i glesbygd, det är personer med psykiatriska tillstånd och det är även det som kallas för långtidsuteblivare. Och då är det personer som inte har deltagit i sin screeningundersökning på under fyra år eller till och med längre. Och sen i guiden har vi också verktyg som riktar sig till kvinnor födda mellan 94 och 99 och då är det så att fokuset ligger lite mer på catch-up-vaccination mot HPV. Och i guiden är det så att det finns verktyg för alla dessa grupper som jag nämnde och alla verktyg följer samma struktur så vi vill verkligen göra någonting som är väldigt tillgängligt och lätt att ta till sig så det var det som var tanken. Och då börjar vi för varje målgrupp med en beskrivning av själva målgruppen och vi nämner också olika trösklar som vi har identifierat. Och dessa trösklar kan vara tidsrelaterade, det kan vara geografiska trösklar, att man har långt till en mottagning till exempel. Det kan vara kunskapsrelaterade trösklar, att man saknar information om screening och man förstår kanske inte vikten av att delta i screening och catcha vaccination mot HPV. Och sen det kan också vara det som kallas för sociala trösklar, att det är till exempel tabubelagt med information om sexuell hälsa och det här gör att man inte vill delta i livmoderhalscancerscreening. Så det här är ett exempel på en sån tröskel. I guiden har vi också lite information om verktygens förväntade effekt och även om det är ett verktyg som kräver små eller stora resurser. Så det här är ett bra sätt för att kunna prioritera mellan olika verktyg till exempel. Vi har även information om evidensnivå. Om det är till exempel ett verktyg som det finns studier som säger att det här verktyget fungerar eller om det är bara ett verktyg som har provats i olika regioner så man kan få information om det. Man har även tillgång till olika källor om man vill läsa lite mer om själva verktyget. Och sen finns det även fördjupningar för vissa verktyg och då är det verktyg som kanske är lite svårare att förstå hur de ska fungera så då har vi tagit fram dessa fördjupningar där det finns lite mer information på hur man ska kunna implementera dessa verktyg, vad som är viktigt att tänka på till exempel. Men man kan väl säga att alla dessa verktyg syftar till att göra det så tillgängligt som möjligt och gå och vaccinera sig eller gå och delta i sin screeningundersökning. Och även på något sätt göra att man får tillräckligt med information. Så det är verkligen det här, det ska vara tillgängligt och att man ska ha information om varför det är så pass viktigt att delta i screening och catcha vaccination mot HPV. Och här har jag bara en bild, så det är inte meningen att man ska kunna läsa det, men det är bara ett exempel på hur det ser ut i guiden. Och det här är ju verktyg för boende i glesbygd, men man börjar då med själva verktyget. Och sen har man en liten beskrivning av verktyget. Sen visar man vilka trösklar som har identifierats, och då är det så att verktyget kommer att sänka dessa trösklar. Sen har vi också olika relevanta program som kommer att påverkas av det här verktyget. Och det här är väldigt bra för det finns verktyg som kan öka deltagandet i alla screeningprogram och även i catcha vaccination mot HPV. Och sen finns det andra verktyg som kanske bara fungerar för livmoderhalscancerscreening till exempel. Sen får man lite information om den förväntade effekten, om det är låg, medel eller hög. Och sen har man samma sorts information för resursåtgången. Och det är så om det är ett verktyg som kräver stora resurser eller små resurser. Så man får också information om det. Och sen har man lite info om evidensnivå eller man kan också hitta olika källor om man vill läsa lite mer om själva verktyget. Så jag tänkte nu bara gå igenom de olika grupper som finns i guiden och presentera verktyg som kan fungera för dessa grupper. Så vi börjar med alla som kallas till screening och catcha vaccination mot HPV.
Och då är det väl tanken att dessa verktyg ska fungera för alla som kallas egentligen, så de är lite mer generella än de som jag kommer att presentera senare. Och det finns flera saker som man kan göra för att se till att fler deltar. Man kan utforma kallelsen på ett väldigt lätt tillgängligt sätt. Och det finns väldigt bra hjälp som man kan få från RCC. Det finns olika mallar till exempel som man kan använda. Man kan skicka olika påminnelser för att se till att man kommer ihåg att man har fått en tid. Och då kan man också använda sig av sms-påminnelser om man har de förutsättningar som krävs för att kunna göra det. Man kan erbjuda enkel ombokning och även erbjuda varierade och tillgängliga öppettider. Och det här är ett sätt att göra att så många som möjligt kan delta. Man kan använda sig av självtest för HPV till exempel. Och då är det väldigt viktigt att man har tydliga instruktioner så att alla förstår hur man ska göra. Och det är även samma sak när det gäller tarmcancerscreening, att det är viktigt att ha väldigt tydliga instruktioner. Och sen kan man även tillåta screening och vaccination på betald arbetstid. Och det här är någonting som regionerna kan erbjuda som arbetsgivare. Och då är det också viktigt att se till att alla anställda vet om det. Går vi över till utlandsfödda kvinnor i socioekonomiskt utsatta områden kan man då konstatera att det finns här olika trösklar som gör att man kanske inte deltar. Det kan vara så att man har lite lägre kunskap om vikten av screening, så det är det här som vi kallas för hälsoliteracitet. Det kan vara så att kommunikationen från vården inte når fram och det kan även vara tabubelagt med information om sexuell hälsa, så man kanske inte vågar gå till sin mammografi eller till sin livmoderhalscancerscreeningundersökning till exempel. Och det finns då olika sätt att kontakta dessa människor. Det är väldigt viktigt att vara ute i bostadsområdet där dessa personer finns. Man kan använda sig av SFI-utbildningar och man kan även använda sig av lokala livsmedelsbutiker. Så det är väldigt viktigt att kommunicera så nära som möjligt så att målgruppen verkligen har möjlighet att ta till sig den informationen. Och här har ni några exempel på verktyg som har visat sig fungera för att nå utlandsfödda kvinnor i socioekonomiskt utsatta områden. Och det första verktyget har vi redan sett, för den fungerar i allmänhet för alla målgrupper. Men sen kan man även informera om screening via civilsamhället och det kan man göra i kombination med språkträning till exempel. Det är ett bra sätt att göra det. Som jag nämnde alldeles nyss, det är viktigt att kommunicera på platser där målgruppen finns. Så det kan vara så att man har kanske information i tvättstugor till exempel eller ute i bostadsområdet i allmänhet. Man kan också etablera kontakt med olika nyckelpersoner som kan nå dessa personer. Och sen kan man även arbeta med doulor, kulturtolkar eller hälsokommunikatörer och ni kommer också att höra lite mer om det senare. Men det här att visa sig fungera för att kunna nå utlandsfödda kvinnor som bor i socioekonomiskt utsatta områden. Går vi över till personer med funktionsnedsättningar ser vi att det finns också vissa trösklar som gör att de deltar i lägre utsträckning. Det kan vara så att man har svårt att ta sig till mottagningen, man har kanske svårt att ha koll på olika tidsbokningar och man kanske behöver lite mer information om screening eller kanske vaccination mot HPV. Och i vissa fall är det så att man kanske behöver assistans för att kunna delta i dessa program. Och här finns det också olika möjligheter om man vill nå den här gruppen. Man kan använda sig av LSS-verksamheter till exempel eller andra vårdenheter i allmänhet. Så använda sig av den vårdpersonal som träffar dessa personer. Och här kan ni se några verktyg som brukar fungera för att få fler personer med funktionsnedsättningar att kunna delta. Så man kan ha lite längre provtagningstider, i synnerhet om man behöver olika hjälpmedel eller assistans. Det är faktiskt jättebra att göra det så tryggt som möjligt att kunna delta. Och det ska också vara bekvämt för personen som deltar. Så det är därför det är också viktigt att se till att man anpassar sina lokaler så att de är tillgängliga och även i vissa fall att man erbjuder hjälpmedel. Man kan påminna om besök på flera sätt och man kan även använda sig av källtest för HPV. För då är det någonting som man kan göra hemma och i vissa fall kan det vara lite enklare än att ta sig till en mottagning.
Så nu kan vi titta på nästa grupp som är boende i glesbygd. Och här återigen finns det trösklar som är kopplade till att man har kanske svårt att ta sig till mottagningen. I det här fallet kan det vara så att det kan vara väldigt långt avstånd till själva mottagningen. Och man kanske också saknar kunskap om screening och kanske vaccination. Så då kan man också använda sig av andra vårdenheter för att kunna nå målgruppen. Och här återigen kan chef-test för OPV vara en väldigt bra lösning. Man kan även använda sig av mobila enheter, olika informationskampanjer och man kan även erbjuda screening eller vaccination när dessa personer redan har en läkartid till exempel. Så att de har redan tagit sig till mottagningen och de behöver inte komma tillbaka för att kunna delta i screening eller vaccination mot OPV. Sen har vi också personer med psykiatriska tillstånd. Och då är det lite liknande trösklar, det kan kännas obekvämt och ta sig till nya platser och träffa okända personer. Man kanske inte orkar genomföra screening eller vaccination och det kan finnas en viss kunskapsbrist. Så då är det viktigt att använda psykiatrin och annan vård, så egentligen använda sig av vårdpersonal som redan träffar dessa personer. Så det är därför det är väldigt viktigt att man att det finns något slags samverkan mellan psykiatrin och cancerscreening och vaccinationsverksamhet. Att man använder sig av vårdpersonal som har just erfarenhet av att arbeta med personer med psykiatriska tillstånd. Och även att man har informationsmaterial som är väldigt enkelt att ta till sig. Och här också kan mobila enheter vara ett bra sätt att nå dessa personer. Sen har vi långtidsutblivare och då är det lite, den där gruppen är lite mer diffus och egentligen kan alla andra målgrupper bli långtidsutblivare om de inte deltar i screening under flera år. Men vi tror att det finns då olika tidsrelaterade hinder, man kanske inte hinner delta. Det kan finnas olika sociala barriärer eller rädsla och det kan också vara så att man har kanske svårt att ta sig till mottagningen. Och då är det väldigt viktigt att använda sig av telefonsamtal, andra vårdbesök för att kunna informera om screening. Så det är just det som vi har märkt, att hjälper man dessa personer att boka, det vill säga att man ringer dem, har möjlighet att svara på dessa frågor, då är det lite fler som kommer att delta. Och här är också självtest för OPV ett bra sätt att se till att fler deltar. Och man kan även se till att man erbjuder screening och vaccination i samband med en annan vårdbesök. Ja. Och då ska vi avsluta med kvinnor födda mellan år 94 och 99 och då är det i synnerhet en målgrupp som är relevant för catch-up vaccination mot OPV. Och här har vi också identifierat olika trösklar. Det kan vara så att målgruppen har låg kunskap om screening och vaccination. Det kan vara så att man kanske hinner vaccinera sig, så det kan vara olika tidsrelaterade trösklar. Och det är också en grupp som är väldigt rörlig. Man flyttar ofta, man kanske byter jobb eller börjar plugga. Så det kan vara lite svårt att nå med kommunikationen från vården helt enkelt. Så det finns olika saker som man kan göra för att kontakta den där gruppen. Det kan vara så att man använder sig av sociala medier, olika digitala kanaler som 1177 eller Kivra. Man kan också ha information på arbetsplatser eller universitet eller även köpcentrum. Och här har ni några verktyg som har fungerat. Man ska göra det så lätt som möjligt och boka tid och gå och vaccinera sig. Så det är viktigt att erbjuda många tider och enkel ombokning. Man kan också göra olika kampanjer om screening och vaccination mot OPV. Och ni kommer också höra mer om det alldeles strax. Man kan vaccinera på olika platser. Och det kan vara stora arbetsplatser, universitet, köpcentrum, apotek till exempel. Och man kan även höja kunskapen bland vårdpersonalen så att de också tipsar om catch-up-vaccination mot OPV. Så för en väldigt snabb sammanfattning av den där presentationen har vi sett att det finns väldigt stora ojämlikheter när det gäller deltagandet i cancerscreening och catch-up-vaccination mot OPV. Och vi har då identifierat olika grupper som deltar i lägre utsträckning. Så det är väldigt viktigt att se till att det finns organisatoriska förutsättningar på plats för att man ska kunna öka deltagandet i screening och vaccination. Och sen är det viktigt att genomföra olika riktade insatser för att öka deltagandet. Och jag tror att, som ni kan se, det är verkligen det här att
man kan utbyta kunskap, prata om vad som fungerar och fungerar mindre är väldigt viktigt för att se till att man kan genomföra insatser som fungerar för att öka deltagandet i screening och kanske vaccination mot HPV. Tack. Tack Jeanette för den genom den dragningen av den här guiden. Och som jag nämnde inledningsvis, ni kan skriva frågor i Q&A om ni har några frågor som ni vill att jag ska ställa till Jeanette under den här lilla frågestunden. Du nämnde inledningsvis, Jeanette, att vi har genomfört en regionturné det senaste året. Vi har träffat i stort sett samtliga regioner. Och det var där vi fick idén om behovet att ta fram den här guiden. Kan du säga någonting mer om vad som kom fram på den här regionturnén som sen just ledde fram till att vi såg här finns det en lucka som vi behöver fylla? Nej, men precis, men jag tror att det är just det här att de grupper som deltar i lägre utsträckning brukar finnas i nästan alla regioner. Så det var just det här, det var många regioner som frågade oss, men vet ni hur de många regioner gör, vilka insatser fungerar för just den här gruppen? Så det kändes verkligen som att det här att kunna veta vad som har fungerat i andra regioner var väldigt viktigt. Och sen i allmänhet att man vill jättegärna göra mer, men man vet inte hur man ska börja. Så det var det som gjorde att vi tänkte att tar man fram en sammanställning som är lätt att ta till sig, som är väldigt pedagogisk på sitt sätt, då är det mycket enkelt för beslutsfattare att kunna prioritera mellan olika verktyg och kunna verkligen börja någonstans för att kunna öka deltagandet i screening och vaccination mot HPV. Mm. Men precis som du sa, målgruppen för den här guiden är ju olika typer av beslutsfattare, framförallt på den regionala nivån. Det kan vara politiker, det kan vara chefer på tjänstemannanivå etc. Hur landade vi att det var just den målgruppen som vi ville vända oss till och kanske inte professionerna eller de som jobbar ute i verksamheterna? Nej, men precis, men jag tror att det är väldigt viktigt att regionpolitiker och beslutsfattare i allmänhet har kunskap om screening och sen om olika insatser som fungerar, för det är de som fattar beslut sen om man ska genomföra olika riktade insatser, det är så att det behövs finansiering för det. Så det känns väldigt viktigt tycker jag, och det är ju politiker som gärna vill också se till att fler deltar, så det kändes som rätt målgrupp för den här guiden. Och utifrån att det här är en viktig fråga och vi vet att regionerna jobbar väldigt aktivt med det här, men vi ser ju att det finns behov av att göra ytterligare insatser för att vi ska få upp deltagandet. Du har ju presenterat en rad med olika verktyg här för olika grupper. Hur tänker du att man ska man prioritera mellan dem, eller hur ska politikerna och de andra beslutsfattarna tänka här så att man väljer att man gör rätt? Absolut. Så man ska egentligen börja med att kartlägga de grupper som deltar i lägre utsträckning. Så det här är väldigt viktigt, för då har man också möjlighet att veta vilka anledningar som gör att de inte deltar. Så man har möjlighet att identifiera olika trösklar. Så det här kommer att vara en stor hjälp sen för att kunna välja mellan olika verktyg. Och sen, det finns ju verktyg som riktar sig till alla som kallas. Så är man verkligen svårt att prioritera, det är ett bra sätt att börja med det. För då kommer man att nå flera grupper och man kommer att öka deltagandet i allmänhet i dessa program. Och sen tror jag att guiden kan verkligen vara ett bra stöd. För vi har ju information om vilken effekt ett visst verktyg kommer att ha. Hur många resurser som krävs, och det är verkligen ett sätt att kunna också välja mellan dessa verktyg. Om man har möjlighet att lägga stora resurser, då kan man kanske välja ett verktyg som kräver lite större resurser. Om man inte så stora resurser, då finns det andra verktyg som ändå kan fungera ganska bra. Och även i guiden har vi försökt att göra det så enkelt som möjligt och prioritera dessa verktyg. Så det finns också matriser som visar vilken effekt och hur många resurser man behöver för att implementera olika verktyg. Så jag tror att det här är ju väldigt viktigt, och sen ska man utvärdera hela tiden om det fungerar eller inte. För det kan vara så att ett verktyg har fungerat i en viss region, men man har kanske andra förutsättningar i en annan region. Så det här är viktigt att tänka på innan och välja verktyg, men även sen när man väl har genomfört olika riktade insatser så att det blir rätt hela tiden. Så det gäller att använda den här guiden verkligen som ett stöd för den gemensamma dialogen i regionen och titta utifrån hur ser behoven, hur ser förutsättningarna ut här just hos oss. Och utifrån det välja de verktygen som det finns behov av. Absolut. En viktig grupp, för som ni har hört där, vi har ju möjlighet att utrota en hel cancerform, livmoderhalscancer,
till 2027 och vara först i världen att utrota en cancerform. Det är ju någonting som man inte kan säga nej till och som vi alla jobbar aktivt för att uppnå. Och som Fanette inledde med här, ska vi lyckas med det, att vi ska verkligen ska utrota det här 2027, så behöver 70% av den här målgruppen mellan 94 och 95, de här unga kvinnorna, gå och vaccinera sig. Så vi har ett fönster här under det här året att lyckas med detta. Och vi vet att regionerna gör mycket, men som vi såg, det visade ju på kartan här, att det skiljer sig väldigt mycket mellan regionerna åt. Och här behöver vi ju hjälpas åt. Alla olika aktörer, det är ju det vi brukar prata om, tillsammans mot cancer. Och här har ju vi på Cancerfonden en viktig roll. Vi behöver göra det vi kan för att hjälpa alla de där ute som ska se till att de här personerna faktiskt går och vaccinerar sig. Och vad är det vi gör mer än att ta fram den här guiden? Mm. Kan du berätta lite? Gör vi någonting mer på Cancerfonden? Jo, men absolut. Vi storsatsar på cancervaccination mot HPV just nu. Och det som vi gör på Cancerfonden är att vi genomför egentligen regionala insatser. Så vi fokuserar på en region i taget. Och då försöker vi att uppmärksamma catch-up-vaccinationen på olika sätt. Så det är pressmeddelande, det kan vara påverkansarbete, det är många kommunikationsinsatser. För vi märker att det här är ju ett bra sätt att få fler att vaccinera sig. Och jag vet att RCC kommer att berätta lite mer om det. Vi försöker också att skapa något slags lokalt engagemang. Så vi gör av oss till organisationer som når personer i den där målgruppen. Så det kan vara idrottsförbund, det kan vara studentkåren. Det är många olika organisationer egentligen som har kontakt med kvinnor födda 94-99. Och vi har också en dialog med regionerna förstås. För de gör jättemycket och de är verkligen ute också efter olika samarbeten som gör att man kan öka deltagandet i catch-up-vaccination mot HPV. Så jag tror att det är just det här som du säger, att för att kunna nå det här målet behöver vi engagera hela samhället. Så det är ju regionerna förstås, och sen är det civilsamhället, det är personer som når dessa kvinnor. Arbetsgivare kan göra mycket också, de kan informera om catcha vaccination mot HPV. De kan även göra det möjligt för deras anställda att gå och vaccinera sig eller delta i livmoderhalscancerscreening. Så det är verkligen en rad olika saker, och vi har också haft ett samarbete med olika influencers faktiskt som också informerade om det. För det är ju ett väldigt bra sätt att nå dessa unga kvinnor, att ha information på sociala medier, att känna att man kan relatera till själva till utrotningen av livmoderhalscancer. Så jag tror att det här med olika patientberättelser som man ser på sociala medier är också ett sätt som fungerar väldigt bra för att få fler att vaccinera sig. Vi var ju och besökte en region här för ett tag sedan som funderade väldigt mycket kring den här frågan, och de tänkte just på det där, hur kan vi jobba nära de personerna som du är inne på, som är nära de här kvinnorna. Att hitta, kan det finnas lokala influencers, kan det finnas andras program eller andra personer som når fram till den här gruppen. Så det gäller väl som sagt att återigen att titta på hur det ser ut i regionen, vilka behov vi har och vad behöver vi göra för att nå fram helt enkelt. Men som sagt, här har det varit mycket tips som är riktade till regionerna. Vad skulle du säga är ditt huvud sådär, efter det här seminariet idag, om det förhoppningsvis sitter ett gäng beslutsfattare, både politiker och tjänstemän och andra. Vad skulle ditt vara så här primära tips eller råd till dem bara? Ja, men precis. Jag tror att man ska först veta vilka som deltar i lägre utsträckning, och det finns ju möjlighet att titta på det. Man kan identifiera kommuner till exempel där det är färre som deltar. Och då är det så att man ska börja då med olika verktyg, för det är verkligen det som fungerar, riktade insatser. Så kartlägga målgruppen som deltar i lägre utsträckning och sen börja om genomföra riktade insatser. Och det är det som gör att fler ska kunna ha möjlighet att delta i screening och kanske vaccination mot HPV. Jättebra. Nu tror inte jag att jag har fått in några fler frågor här. Så det innebär att vi till och med blev klara lite tidigare. Tanken är nu att vi ska ta en liten paus så att man kan fylla på sin kaffekopp eller titta jobbmejlen eller vad man nu behöver göra. Och sen att vi återsamlas vid klockan 15:00.
Och efter pausen så kommer vi bland annat få höra lite om RCCs arbete och hur de arbetar för att öka deltagandet i screeningen och HPV-vaccinationen. Men vi kommer också ha ett panelsamtal med några personer som verkligen har möjligheter att påverka och som också har lite tips och råd till alla er som sitter där hemma eller på kontoret och lyssnar. Så vi tar en liten paus nu och sen så kommer vi koppla upp på nytt vid klockan 15.00. Då ska vi se, då är vi igång igen. Välkomna tillbaka allihopa. Hoppas ni har fått den där kaffekoppen nu eller hunnit göra det där ni behövde göra under pausen. Nu hoppas vi att det inte strular med tekniken. Jag ber om ursäkt att de första minuterna där strulade lite. Men nu hoppas jag att ni hör oss allihopa som sitter med via länk. Och som jag nämnde inledningsvis så har ni möjlighet att ställa frågor i Q&A i Zoom. Det vill säga inte i chatten utan i Q&A, så ser jag till och fånga upp de frågorna. Härnäst så kommer ni få höra mer om RCCs uppdrag inom arbetet med att göra cancerscreeningen mer jämlik. Men också arbetet med att utrota livmoderhalscancer. Och därför vill jag presentera Elin Ljungqvist som är nationell screeningsamordnare vid RCC Samverkan. Och Karin Vrenfoss som är regional projektledare för utrotningsprojektet i Västra Götalandsregionen. Välkomna! Ja, men stort tack, och jag vill passa på att tacka Cancerfonden också för den här fina guiden som paketerar de här verktygen på ett väldigt bra sätt. Och vi har ju fått en fin genomgång här om screeningprogrammen och hur det ser ut idag. Och vi kommer fokusera mycket på vad RCCs uppdrag är kopplat till en mer jämlik cancerscreening. Och vi kommer också få höra Karin sen prata mer specifikt om utrotningsprojektet. Så att bara för att ge er en bild lite av RCCs struktur och organisation och hur vi får våra uppdrag och på vilket sätt vi kan jobba med att de implementeras ute i regionerna. Så har vi ju 6 regionala cancercentrum i Sverige och vi arbetar ju utifrån den nationella cancerstrategin. Och det finns ett samverkansorgan för alla 6 RCC som är beslutsfattare när det gäller nationella uppdrag men även hur vi ska få uppdragen att implementeras ut i sjukvårdsregionerna. Kopplat till RCC samverkan så har vi vår nationella cancersamordnare som ni har fått träffa tidigare idag, Kjell Ivarsson, som finns på SKR och leder ett rådgivande organ till samverkan där vi kan bereda uppdrag och projekt som vi kopplar till de målen och uppdragen vi har i våra inriktningsdokument. Men vi får ju framförallt våra uppdrag via den årliga överenskommelsen som kommer varje år mellan Socialdepartementet och regeringen och regionerna som ju alla regioner skriver på också. Och vi ska prata lite mer om vart det operativa arbetet egentligen sker. Det blir ju tillämpningar av överenskommelsen ute i regionerna via regionala cancerplaner. Vi har också något som kallas vägen framåt inom RCCs organisation som ett sätt att liksom bryta ner målen och hur vi ska jobba aktivt med dem ute i landet. Men vi har ju en struktur på RCC där vi har ett 60-tal nationella arbetsgrupper som är kopplade till varje cancerdiagnos, men vi har ju även det för varje nationellt screeningprogram. Och det är ju där i de grupperna som det sitter representanter från varje region. Så att på det sättet finns ju en struktur för hur vi kan få ut hur vi ska verka och arbeta med de målen och de kunskapsdokument och den kunskapsstyrning vi har inom RCCs organisation. Men om vi ska gå in lite mer på att prata om vad står det i vår överenskommelse mer kopplat till det ämnet vi har här idag. Så finns det i vår överenskommelse från i år ganska tydligt beskrivet att RCC ska verka och för att säkerställa ett högt och jämlikt deltagande i screeningprogrammet så behöver även vi jobba med riktade insatser. De behöver fokusera på att utjämna de skillnaderna som vi vet och känner till ganska väl nu. De som beror på socioekonomi som redan har nämnts, geografi, tillgänglighet, funktionsvariationer. Men även den här möjligheten att kunna ta till sig utifrån en hälsoliteracitet, ta till sig information om screeningprogrammen och varför det är viktigt att delta.
Men vi ska också liksom stärka regionerna och deras förmåga att arbeta i enlighet med de liksom ramarna vi tar fram på RCC i form av vårdprogram och rekommendationer såklart som tas fram på nationell nivå från Socialstyrelsen. Och vi också har bra uppföljningsverktyg så att vi kan följa upp och utvärdera det vi gör så att vi vet att vi gör rätt insatser och att vi inte riskerar att hamna i att jobba med någonting som kanske till och med kan liksom öka klyftorna. Det är väldigt viktigt att vi jobbar med utvärdering och därför behöver vi ha bra verktyg i form av register till exempel. Men om vi ska gå in ännu mer och bryta ner vad det står i vår överenskommelse kopplat till tidig upptäckt och screening så har vi ett antal punkter i årets överenskommelse som då menar och visar på att RCC i samverkan ska stödja våra regioners screeningverksamheter för att åstadkomma ett högt och jämlikt deltagande över hela landet. Stöd kan bland annat ges genom utbildning av så kallade hälsoinformatörer eller hälsoguider. Det har ju nämnts redan och bekräftas ju i guiden som Cancerfonden har tagit fram som ett verktyg. Jag ska berätta lite mer specifikt om det arbetet. Och att vi ska jobba med att hitta de här svårnådda grupperna eller sårbara grupperna. Vi ska också verka för en mer ökad nationell samordning för om vi samlar oss som vi har pratat om idag. Vi är många olika aktörer som belyser den här frågan och som arbetar med den här frågan på olika nivåer så behöver vi ha en ökad nationell samordning. Vi behöver samordnas mellan screeningprogrammet. Något som fungerar bra i ett screeningprogram kanske kan tillämpas i ett annat. Men vi behöver också ha ett ökat samarbete tillsammans med myndigheter såsom Socialstyrelsen som ju tar fram våra nationella rekommendationer så att vi vet när vi ska ändra i våra vårdprogram och jobba för en implementering av förändrade rekommendationer till exempel. Vi ska tillgängliggöra användandet av generiska kallelsesystem för tjock- och ändtarmscancerscreening. Det finns idag och alla regioner använder det. Det nämndes också tidigare. Men vi ska särskilt göra ett aktivt arbete nu med att implementera det även för gynekologisk cellprovtagning. Vi ska möjliggöra en nationell uppföljning av mammografi genom ett nationellt register då, i syfte att identifiera ojämlikheten i tillgång till skillnader i deltagandet i det screeningprogrammet. Och det man kan säga där är att där har vi haft, vi har ett register och vi jobbar aktivt med att regionerna ska komma igång och använda det. För det har inte funnits som ett verktyg att kunna liksom titta på de skillnaderna. Så det är ytterligare en fortsättning av det arbetet i årets överenskommelse. Och det går sakta framåt och fler regioner börjar nu ansluta till det där registret och vi hoppas att det ska kunna göra skillnad på sikt för att lättare följa upp och utvärdera det screeningprogrammet utifrån till exempel socioekonomi då. Vi har två nya uppdrag i årets överenskommelse. Vi ska utreda förutsättningar för etablerandet av nationella kallelsekanslier för andra screeningprogram utöver tjock- och ändtarmscancerscreening. Det kommer göras en förstudie för att titta på vad finns det för möjligheter och hinder med att samordna screeningen mer så att vi kan få en ökad liksom, bild av hur det ser ut över landet. Vi kanske kan jobba mycket mer med liknande material över landet och så vidare. Men det är en förstudie och den ska presenteras i slutet av detta året för att se vad nästa steg kan vara möjligt att ta. Vi ska också delta i ett arbete med Joint Action Cancer Screening som initieras inom ramen för EUs cancerplan. RCC är en aktör från Sverige tillsammans med Socialstyrelsen. Vi är med i 8 arbetspaket där. Där jag tror att det är 3 arbetspaket handlar om den här särskilda frågan så att på EU-nivå kommer vi kunna vara med i projekt för att få ta del av saker som görs ute i Europa men vi kommer ju också kunna vara med och bidra med det vi gör i Sverige. Man kommer bland annat göra en stor litteraturöversikt för att få ett läge om vilka insatser som har fungerat på en internationell nivå så att vi kommer kunna samla in även kunskap via det arbetet. För att bryta ner ytterligare då kopplat till överenskommelsen och de uppdragen vi har där så tänkte jag gå in och prata lite om hur det ser ut, vilka aktiviteter gör vi inom RCCs organisation idag kopplat till en mer jämlik cancerscreening. Ja, men vi har gjort en del insatser. Vi har i höstas så drev vi en regiongemensam informationskampanj om screening under september månad. Det var kopplat till en större preventionskampanj.
där man varje månad uppmärksammade en kodex inom cancerprevention. Och september månad var det deltagande screeningprogram. Den kampanjen fick ungefär 10 miljoner exponeringar. Det var i sociala medier, på olika marknadsplatser, via olika webbsajter som det rullade information om vikten av att delta i screeningprogrammen, men också fakta om varje screeningprogram. Vi hade ungefär 2 miljoner unika visningar och vi rullade även den via en sida som översätter svenska nyheter till arabiska, och vi hade 200 000 delningar där och sådär. Så den var ett sätt att nå ut, men det är något som man måste upprepa, för det är ju en insats man gör under begränsad tid. Så vi ser också att vi behöver fortsätta med det, och vi kommer göra en kampanj även i år. Sen har det ju nämnts här modellhälsoguider, hälsoinformatörer, och där jobbar ju RCC, ett särskilt RCC med en modell, Stockholm Gotland, men det används även i Sörmland, och nu pratar man om att den här modellen ska spridas. Jag tror att det är viktigt också ute i regionerna, för det är lite olika huvudmän som har det här uppdraget. Det kan vara en kommun eller en organisation, så om man funderar på det här konceptet ute i sin region, så tror jag att det är viktigt att man gör en kartläggning. Hur ser det ut här? Hur kan vi använda befintliga strukturer? Sen tänker jag att RCC kan vara ett stöd i den informationen som man kan dela, och man kan utbilda hälsoinformatörer om cancerprevention, information om vikten av att delta i screeningprogram, så att alla får möjlighet att få samma information. Vi gör en del regionala projekt. Bland annat pratade vi om tillgänglighet här, och om man bor i glesbygd eller har svårt att ta sig till till ett screeningbesök, så pågår en del projekt, bland annat ett nu i Stockholm, som är en del av ett EU-projekt där man med sin kallelse till mammografi får en gratisbiljett till kollektivtrafiken. Det görs även i Dalarna, så det blir spännande att följa och se om det kan vara en sån enkel grej som kan göra skillnad till exempel. Men det pågår också andra regionala projekt, till exempel Region Västmanland gör en genomlysning nu kring beteenden när man får erbjudanden om deltagande i hälsofrämjande insatser såsom screening. Så det följer vi också. Det är viktigt här att vi lyfter goda exempel och hjälper regionen att ta del av det som redan görs. Vi jobbar ju såklart med nationella kallelser, det nämndes också. Vi vill uppmana alla regioner att titta på och använda de nationella kallelserna, för det är ett sätt att vi liksom kan utforma dem på ett enkelt sätt. Alla får samma typ av information. Den ökade nationella samordningen har vi nämnt lite. Vi har ett tätt samarbete med Socialstyrelsen, alla naggarna som arbetar då, de nationella arbetsgrupperna med screening. Vi har dialogforum varje år, bjuder vi också in andra aktörer. Det Cancerfonden också brukar bli inbjuden, för att vi liksom ska använda det som görs. Vi ska få reda på vilka utmaningar som finns, så att vi gemensamt kan jobba med den här frågan. Det har ju nämnts många gånger redan. Och det är precis så att vi behöver ha ett samarbete med andra aktörer för att faktiskt ta oss dit. Generiskt kallelsesystem skulle jag vilja avsluta med att prata om när det gäller våra uppdrag. Det har nämnts också att ha ett bra IT-stöd som är tillgängligt och användbart för verksamheterna såklart, men som hjälper oss att följa vårdprogrammen och de implementeringarna som görs där. För vårdprogrammen finns ju också för att öka den jämlika vården. Det gäller även för screeningprogrammet. Och har vi centrala kallelsesystem som vi jobbar med nu för gynekologisk cellprovtagning till exempel, så kommer det vara lättare att implementera förändringar i vårdprogrammet ute bland regionerna. Alla 21 regioner har valt att ingå i det här samarbetet kring ett gemensamt IT-stöd, vilket också innebär att regionerna kan vara med och samarbeta kring utvecklingen av det systemet. Det kommer också ha möjlighet att flytta data, så att vi liksom inte tappar personer som har screenats i en region och sen byter och flyttar till en annan region. Då kommer datan kunna följa med, så att man har koll på tidigare prov och så vidare. Det är ett generiskt centralt system, och som sagt, det pågår ett implementeringsprojekt kring det nu, och där är målsättningen att alla regioner ska vara inne i det systemet senast nästa år, och det tror vi är sannolikt så som planen ser ut nu. Vi har samma system för tjock- och ändtarmscancerscreening, och det används av alla idag. Vi har sett mycket vinster med att regionerna har samma typ av kallelsesystem när det gäller screening. Vi försöker också när vi bygger de här systemen och IT-stöden titta på hur kan vi tillgängliggöra andra tjänster kopplat här som kan öka tillgängligheten. Där tittar vi nu på om vi kan implementera digitala kallelser via 1177, vilket också nämndes i Cancerfondens guide.
Och det skulle kunna hjälpa dem som inte har en folkbokföringsadress om de har ett aktivt konto på 1177 till exempel, så att vi även når grupper som inte har en folkbokföringsadress, som ju är ett kriterium för att faktiskt få en kallelse idag. Så det skulle vi kunna hjälpa till. Men sen kan vi också få en större överblick över ett flöde när vi har digitala kallelser. Vi kan se när kallelsen öppnas, kan den påverkas av en extra påminnelse. Så vi kommer kunna följa det flödet också för att lära oss mer om beteenden kring när man får en kallelse på det sättet. Uppföljning är viktigt. Jag pratade tidigare om register. Även här så kommer ju de här systemen hjälpa till att lättare kunna följa upp. Vi jobbar ju också med att titta på hur vi kan öka på indikatorer, hur vi skulle kunna liksom få in mer mätbara värden för att koppla an deltagande till socioekonomiska faktorer till exempel, så att vi har ett verktyg för att följa upp de insatserna vi gör. Och de nationella vårdprogrammen har jag nämnt, och de är en ram och de är jätteviktiga för att vi ska kunna uppnå en jämlik vård. Och precis nu så har vi ju släppt ett nytt vårdprogram för bröstcancerscreening. Det är en framgång tycker jag. När det gäller utrotning av livmoderhalscancer så ska ju Karin strax få berätta lite mer om hur det ser ut med arbetet ute i en region, men också på lite nationell nivå. Men även det nämns i vår överenskommelse. Och där ska RCC samverkan genom sina respektive RCC stödja våra regioner i arbetet med att utrota livmoderhalscancer. Det ska gå till att exempelvis främja implementeringen av den nationella studien såklart, men också till exempel att man kan stötta med vaccinationskostnader eller infrastrukturen kring det arbetet. Men det ska Karin få berätta om nu, så jag lämnar över med varm hand till dig. Tack så mycket. Ja, jag ska berätta först lite nationellt. Försöka mig på det och sen så gå in lite mer praktiskt i hur vi gör i Västra Götalandsregionen, VGR. Och det här materialet som ni ser här, det är något som vi har tagit fram som alla regioner kan få ta del av. Vissa regioner har kommit olika långt och kanske startat lite före. Och då har man skapat egna material. Men man kan också anpassa det här. Så skydda alla och ta sticket mot HPV. Det är det som vi ska prata om. Det gäller, som har nämnts många gånger, men som jag tror inte kan nämnas tillräckligt många gånger, alla kvinnor födda 94-99 som erbjuds då gratis vaccination mot HPV. Och det gäller detta året ut, som vi vet med säkerhet. Det står en mening här som jag tänker är viktig, och det gäller även den som redan har vaccinerat sig i skolan. Vi har också behövt att vara tydliga, och gärna är det, att det gäller alla med livmoderhals. Så att om man är icke-binär eller transman med livmoderhals, man kanske är papperslös, man kanske är en student från utlandet. Vi exkluderar ingen. Alla med livmoderhals, födda 94-99, är välkomna. Det kan vara bra att bara sätta det lite i sitt sammanhang. Vad som görs idag, eftersom vi nämner det som ett catch-up-projekt. Idag så ingår vaccin mot HPV i skolvaccinationsprogrammet. Så det innebär att både pojkar och flickor blir vaccinerade, om man säger ja till det, i årskurs 5. Och i ett annat ben som vi liksom samverkar bara för att allting ska bli en utrotning av livmoderhalscancer, det är det ju screeningen. Elin, du har pratat lite om det. Men från 23 år så är alla kallade till det, så att man kan hitta förstadier till livmoderhalscancer. Och sen har vi då det här catch-up-projektet där vi erbjuder gratis vaccin till en målgrupp som inte i samma utsträckning är vaccinerade som de som går i femman idag. Det här är en bild som bara lite snabbt visar hur täckningsgraden, alltså vilka som är vaccinerade i vilken årsgrupp.
om man tittar på den sträckade linjen så är det de som vi fokuserar på i det här utrotningsprojektet. Och det är där man vill trycka upp procentsatsen mot 70%. För om man tittar på den övre delen som är röd så ligger den uppåt 80-90%. Och där är man faktiskt nöjd. Det är jättebra. Och de som ligger tidigare har inte riktigt samma vaccinationstäckning. Och vi fokuserar på de som är i den sträckade linjen. Det som vi gör, eller som vi vill idag, det är att vi vill utrota HPV och därmed livmoderhalscancer i Sverige inom 5 år. Och därför ska det här catch-up-projektet, studien, ha erbjudit alla i målgruppen vaccin, Gardasil 9, men också en provtagning mot HPV i form av självprov. Och det vi behöver för att det ska vara framgångsrikt och vi verkligen når den här utrotningen av livmoderhalscancer, det är 70%. Så hur går det då? Man har som region 2 olika vägar att välja. Man kan välja att man kör att erbjuda vaccination i samband med screening. Och då är det via mödrahälsovården. Eller så kan man som region välja att kalla till vaccination via den infrastruktur som byggdes upp i samband med covid-19. Här har vi lite grann hur det går. Jag tänker mig att det syns ganska bra. Men vi får försöka tillsammans. Det här är fakta med tanke på att vi pratar om hur vi kan följa upp, eller att det är viktigt att vi följer upp hur det går. Så kan vi säga att det här är realtidsinformation som vi har tillgång till i projektet. Jag tog ut detta 10 mars. Och då har vi alla regionerna och de som ligger bra till så att säga, som har nått ett högt procentantal. Det är Kalmar och Västmanland och Kronoberg och Halland. Och sen har vi de som har lite större utmaningar kvar, där Stockholm, Västra Götaland och Skåne ligger. Men vi kan också se att där har vi ett ganska stort antal, så utmaningarna är olika i de olika regionerna. Men det är starkt jobbat utav dem som har nått så pass högt som nästan 50% med tanke på att vi har 70% att sträva efter. På riket kan man säga att vi ligger strax över 30%. Här ser ni antalen. Det är här man kan se att vi har olika utmaningar. Här har Stockholm vaccinerat under hela perioden som de har varit igång, över 34 000. Sen kommer Västra Götaland med 18 000 och Skåne över 8 000. Så att det är stora volymer man pratar om ändå, även om det återstår många. Här ser man, om vi dyker rakt ner i själva VGR, så har vi hur det ser ut i våra kommuner. Vi har inte riktigt kommit upp i 30% ännu. Jag kommer visa lite grann hur vår resa har sett ut fram till nu. Men vi har några kommuner som närmar sig 50%, och sen har vi några som vi har lite mer jobb att göra. Men totalt sett så har vi ungefär 64 000 att nå. Här har vi nästa detaljrika bild. Och här har vi hur vår resa har sett ut i VGR. Vi har varit igång i ett år, lite, ja, ganska precis. Den är borta hos dig där, Elin. Vi gjorde för ett år sedan en mjukstart i VGR. Då var inte alla våra tekniska förutsättningar igång. Men vi ville ändå prova och se om vi kunde nå. Om vaccinatörerna kände att deras saker fungerade och det var system som skulle provtryckas. Och att man kunde fylla i hälsodeklarationer och så, likt det man gjorde under covid-19. Så att då satsade vi på att med våra vaccinatörer, mobila enheter, nå områden som var sårbara.
som de hade kontakter med sedan tidigare. Vi satsade på att vara på stora arbetsplatser. I Göteborg så står det ett namn där. Med tanke på att många av de som är anställda faktiskt är i åldersgruppen. Och då mötte vi på utmaningarna i form av att vi kan nå dem. Vi fick hjälp att försöka nå. Det blir ju svårt i och med att vi inte hade någon kallelse eller inbjudan ännu. Men sen ser man också vad som hände där 19 juni 2023. För då rasslade det iväg med hjälp av kallelsesystem och annat. En inbjudan till alla i målgruppen i VGR. Och den här bilden, vill jag visa, för det är staplat med antal vaccinerade och sammankopplat med vilka insatser vi har gjort för att kommunicera med målgruppen. Och i samband med detta så har vi ju i vårt projekt på nationell nivå samtal med projektledare, med studieledning. Så att vi kan dela goda exempel och dra lärdom av de som kanske gick så där och se hur långt vi kan nå med det. Så att vi har påminnelser. Där ser man att då rasslar det iväg med antalet vaccinerade. Vi har ett samarbete med hälsoguider där man fick översätta materialet till sitt språk. Och vi har varit på en mässa där vi märkte att man ville gärna prata HPV innan man gick in på samma mässa och vaccinerade sig. Vi har lyckats vara med i media olika gånger, radio och olika tidningar. Det är det som ligger framför oss också, så kan vi säga. Vi har påminnelser där vi nu går ut och märker, som vi har pratat om i det här nationella forumet. Det som ger stor effekt är när man försöker ge en reserverad tid till kvinnorna i utskicket. Så det försöker vi göra i VGR nu. Och fortsätta med föreläsningar och i samband med föreläsningar på högskolor ena dagen erbjuda vaccination med mobilt enhet nästa dag. Så det är där vi ska dra slutsatser. Vi ser att vi följer de vanliga mönstren som finns inom screening och valdeltagande med vilka vi når och vilket mönster de har, om de kommer eller inte. Det här är materialet vi har använt. Ni känner igen det lila. Tack så mycket. Stort tack för det här. Vilken fantastisk presentation och vad mycket det pågår, inte bara på RCC utan också exemplet med Västra Götalandsregionen. Och ni har ju berättat här som sagt om alla insatser som ni gör på RCC och vår guide och så vidare. Hur ser ni att regionerna ska leta sig fram i det här? För det finns så mycket kunskap. Vi vet vad som fungerar. Det finns bra exempel. Det finns verktyg. Vad skulle du säga är viktigt för regionerna? Om det sitter nu en regionpolitiker eller några regionpolitiker och lyssnar och funderar, okej, vad är nästa steg i mitt arbete? Vad kan jag göra som steg? Vad skulle du rådgöra dem då? Ja, men jag tänker, det har nämnts lite idag att göra de här kartläggningarna. Hur ser vår region ut? Och det går ju ganska enkelt att ta reda på det via liksom data som finns kring åldrar och socioekonomi och DESO-data där man går ner på små geografiska områden. Eller har vi utmaningar som handlar mer om att vi har glesbygd? Vad har vi för utmaningar? Att göra det först och få en ökad förståelse för hur det ser ut i vår egna region. Sen tänker jag att vi har RCC-struktur med de arbetsgrupperna som finns inom screening. Vi har bra vårdprogram. De regionala representanterna finns ju att ta kontakt med. Men också kopplat till de insatserna man gör, som till exempel Cancerfonden. För jag tycker ju att vi gifter ju ihop det väldigt tydligt idag. Guiden som finns bekräftar mycket av det vi redan gör. Och det ska ju göras såklart utifrån beprövad kunskap och evidens. Så att vi inte gör något som tenderar att liksom öka klyftorna. Mm. Så att, det tänker jag att man behöver göra en liksom analys av sitt område. Och sen ta kontakt med de strukturer som finns för stöd. Mm. Som vi har nämnt idag. Mm. Jättebra tips.
Och någonting som verkligen har varit röd tråd i vårt samtal hittills eller under det här seminariet har ju varit vikten av samarbete. Att det här är inte någonting som någon kan göra på egen hand utan det här behöver vi göra tillsammans. Vad skulle ni säga där? Hur ser ni att olika aktörer kan samarbeta mer för att öka deltagandet i screeningen och HPV-vaccinationen? Har vi något exempel från Västra Götalandsregionen eller från utrotningsprojektet? Vad är viktigt när det gäller samarbete? Att dialogen pågår kan väl jag känna att man på bred front försöker hålla dialogen om vikten. För min del är det ju utrotningsprojektet, alltså vikten av att man väljer att nappa på erbjudandet. Och att det kan komma från så många olika parter som möjligt. Mm. Så det känner jag är viktigt. Det är jättebra att det finns många olika organisationer eller parter som är igång i samtalet. Nej, men jag tänker att vi jobbar med den här samsynen av vad vi gör och att vi satsar på samma saker och framförallt att vi måste ha en liksom medvetenhet om att det här tar tid. Vi måste ge det tid, det är liksom olika behov vi försöker liksom svara emot så vi måste liksom låta det ta tid och fokusera på några särskilda insatser. Mm. Det tror jag är viktigt också. Mm. Och Elin, du nämnde ju i din presentation att det är väldigt viktigt också att vi följer upp och att vi säkerställer att de insatserna vi tar faktiskt får effekt. Mm. Hur ska vi tänka där och hur kan vi veta att det vi gör faktiskt gör att vi får ett ökat deltagande och att de här personerna som vi vill ska gå och delta i screeningen och vaccineringen. Hur vet vi? Men det är ju en liksom klurig fråga för det är inte lika lätt att mäta det. Det är beteendeförändringar, saker händer i livet som gör att liksom ena stunden är man vill ju gå, andra stunden inte och det kan hända saker. Så det är liksom lite svårt att mäta men vi måste utgå från någonting och då tänker jag att börja med ett nuläge där du befinner dig. Vi har våra kvalitetsregister, det finns en del studier som hjälper till med geomappning. Också, men framförallt att man har en tydlig bild av den insats som man vill göra och vad man har för mål. Vi pratade ju om mål, jag tror att det är jätteviktigt att liksom, ska vi komma upp till den här graden så är det vårt mål. Sen lär man sig mycket på vägen men det är väldigt viktigt att vi stannar upp. Vi ska såklart mäta det och jag skulle uppmuntra till mycket mer kvalitativ forskning inom det här området till exempel. Mm. Där man lär känna de svårnådda grupperna mycket, mycket mer för att få ytterligare liksom, underlag för vad vi ska göra. Och sista frågan här, nu när vi har 2024 på oss, vi har fönstret, om vi ska utrota livmoderhalscancer till 2027, då behöver vi få upp vaccinationsgraden till 70%. Vad är sista rådet, tipset där? Hur ska vi lyckas med detta? Håll samtalet igång, kom, även om du inte tänker, eller om du tror att du är vaccinerad, så kom ändå. Bra, då ska vi se till att de här unga kvinnorna får den informationen också. Mm. Jättebra. Stort tack för det här samtalet. Tack. Tack. Och nu så kommer vi, ska vi byta lite kamera här. Så jag ska gå till den här kameran istället. Så ja, precis. Och jag har fått också höra att min mikrofon är lite låg. Så jag ska försöka höja rösten här också så ni hör vad jag säger. Som jag nämnde innan så kommer vi avsluta det här seminariet med ett panelsamtal. Så jag kommer snart presentera tre personer som jag kommer prata lite med. Men ni har också förstås möjlighet att ställa frågor till paneldeltagarna. Vi kommer prata om hur guiden kan användas. Hur kan vi möta de här grupperna som lyfts särskilt i guiden och som vi vill särskilt rikta insatser mot. Och panelen kommer bestå av följande personer. Vi har Elina Backlund Arab som är ordförande för hälso- och sjukvårdsnämnden i Västernorrland och representerar Socialdemokraterna. Elina sitter också med det nationella screeningrådet. Sen har vi Fatouma Mohammed som är hälsokommunikatör och samordnare för hälsoinformation för Transkulturellt centrum. Och sist men inte minst så har vi Niklas Mårtensson som är ordförande för Funktionsrätt Sverige. Välkomna till er! Tack så mycket. Ja, ni har ju alla, ska vi se så, ni Niklas också. Vi får tränga ihop oss lite och mysa lite här. Ni har ju alla läst guiden, så jag vill höra min första fråga. Vad är era reflektioner, tankar när ni har läst den? Elina, vill du börja?
Ja, först och främst jättefint tack till att ni har tagit fram den här guiden, otroligt pedagogisk. Det gör det så mycket lättare för regionerna i stort, tänker jag, att veta, ja, men hur ska vi, vad har vi för verktyg för att kunna nå våra invånare på ett bra sätt. Vi behöver inte uppfinna hjulet en gång till, helt enkelt. Mm. Ja, guiden var jättebra faktiskt, precis som ni säger. Men jag skulle vilja ha, alltså jag skulle vilja gärna att guiden skulle anpassa också till målgruppen som inte deltar i screeningen så ofta. Och hur vet jag inte, men det var jättebra guide tycker jag. Mm. Niklas? Nej, men jag håller med det du säger, för det är ju tanken att man ska göra om med och för det här, och det är ju fokus på att hur vi ska kunna nå ut och vilka grupper som kanske inte är så lätt att nå ut med. Personer med funktionsnedsättning, utrikesfödda, personer på landsbygden och så vidare. Och så att det är bra att vi fokuserar på dem som vi kanske inte når lika bra. Då kan man göra det på olika sätt för att kunna nå dem bättre. Mm. Men ett bra sätt att kunna fokusera på de grupperna vi inte når. Mm. Fanette lyfter ju, i den här guiden så lyfter vissa trösklar och problem som finns när det kommer just till att öka deltagandet i de här grupperna. Det var tid, det var geografi, det var kunskap och sociala. Hur ser ni på de här trösklarna? Vilka trösklar och problem ser ni utifrån de grupperna ni jobbar mot eller som ni har runt omkring er? Vad med Niklas? Ja, nej men, jag tänker mycket på pandemin och hur den påverkade oss i samhället. Under första tiden var det skarpt läge. Hur ska vi kunna nå ut med krisinformationen? Och då gjorde vi det på sociala medier, nationella medier, lokal sociala medier, Facebook och så vidare. Och vi var ju så nöjda med att vi nådde ut till 90% på Folkhälsomyndigheten. Och då tänker jag alltid, vilka de här 10% vi inte når ut med? Och jag tror att här har guiden en helt rätt beskrivning. Det är personer med funktionsnedsättning, utrikesfödda, glesbygd. Ofta har de 2 eller 3 av de boxarna man tickar i. Och då är frågan, hur ska man kunna nå ut till det? Och jag tänker att vi inom civilsamhället, vi inom hälso- och sjukvården kan vara med och bidra där. Och sprida det i grupper som till exempel finns på landsbygden eller grupper som har annan bakgrund och inte födda i andra länder eller med funktionsrättsorganisationer som kan sprida deras kanaler. Så det finns, vi måste göra det tillsammans. 70% är helt klart möjligt under de här åren. Mm. Fatoma då, om man tänker utifrån de målgrupperna som ni jobbar mot. Vad ser du att det finns för trösklar och utmaningar för att nå dem och få dem att delta? Det finns massor med olika tröskel. Det finns inte bara en tröskel. Och den största tröskel som jag inser, det är ju kunskap. Mm. De flesta vet inte varför man ska göra screening. Och det är jätteviktigt att man förklarar för dem det är på grund av det man ska göra screeningen. Mm. Syftet för att göra screeningen, det är att förebygga sjukdomen. Mm. Och det är det kunskapen som många saknas. Och det är det vi informerar om. Mm. När vi är ute och träffar målgruppen. Men det är inte så jätteenkelt som det låter. Det krävs ju att de får informationen på andra kanaler också. Mm. Det krävs att kanske en SFI-lärare får den informationen så att hon kan informera vidare nästan varje dag när hon träffar eleverna. Mm. Så att informationen sitter i ryggraden. Jag tycker det. Mm. Det var det jag tycker. Mm. Men sen finns också andra tröskel också. Det finns många som fattar informationen, men de har inte tid. De jobbar ett arbete där det är skift. Mm. Och de får ju kallelse 1 på en måndag. Och det kan hända att hon jobbar som vikarie. Och då hon prioriterar att jobba. För att det kan hända att om hon tackar nej till det här passet så möjligheten är inte så stor att hon får det igen. Mm. Så hon prioriterar istället att få jobba. Så det är ju mycket tröskel. Men det är viktigt att många aktörer samarbetar för att kunna nå ut på riktigt i målgruppen.
Och Lina, du kommer ju från en region som har en viss glesbygdsproblematik, kan man säga, eller ni har en glesbygd som ni behöver hantera. Och det är ju en grupp som vi lyfter särskilt i guiden. Vad skulle du säga där? Vad är för dig som regionpolitiker och beslutsfattare? Vad är de stora utmaningarna där, eller trösklarna, för att nå ut till dem som kanske bor lite längre ifrån? Ja, först och främst har vi ett otroligt bra samarbete i alla våra norra regioner. För när det gäller glesbygdsproblematiken så har vi ju den gemensamt. Mm. Men också de utmaningar som egentligen både Niklas och Fatoma beskriver. Så är det ju, de finns ju hos oss också, även om det är glesbygd och landsbygd i större utsträckning. Men vi har ju valt att jobba väldigt mycket utifrån den modell som vi arbetade fram under covid. Mm. Och det har vi sett gett resultat. Och då har jag stämt av den lite mot guiden också. Så att, ja, men vi checkar ändå i många boxar av det som ni har lyft fram när det gäller just då, ja, men hur ska vi möta människor i glesbygd och landsbygd. Både det här med digitalisering, vi jobbar med social media för att nå, om vi pratar HPV-vaccineringen då, catch up. Med de målgrupperna är det ju där vi hittar dem. Mm. Och den kampanjen har varit otroligt framgångsrik. Världens sämsta hemlighet. Mm. Just för att också så här, någonstans väcka lite uppmärksamhet. Men vadå världens sämsta hemlighet? Vad är det för någonting? Mm. Och det har gjort att våran ökning då från december till januari har varit den största procentuella ökningen av vaccinationer i hela landet. Mm. Så. Men, och då har vi till det kunnat koppla att vi har låtit människor få vaccinera sig drop-in på vårt största köpcentrum. Och dit kommer man även om man bor på landet när man ska shoppa på Birsta i Sundsvall. Sådär. Så att då når vi väldigt många fler. Det är inte när man jobbar utan det är när man är där på sin fritid. Man kan lika gärna passa på att gå in där när man ändå är ute och handlar. Så. Mm. Och det har varit väldigt, väldigt framgångsrikt. Och så nu utifrån det så tar vi nästa steg. Ja, men hur kan vi då nå de som inte har nått hittills? Mm. Sådär. Mm. Det är intressant att du nämner just pandemin, för det är någonting som vi på Cancerfonden också brukar lyfta i dialogen med regionen, just att titta på vad man kan lära av den hanteringen och just när det gäller vaccineringen. Du nämnde också det här med möjligheten med de digitala möjligheterna att nå ut med information. Och det tänker jag är särskilt viktigt när man har en glesbygd som man behöver förhålla sig till. Samtidigt har vi ju digitalt utanförskap som vi också måste ta hänsyn till. Hur tänker Niklas och Fatoma, har ni någonting där? Vad är det viktigt att man tar med det också? Mm. För en lösning är inte den rätta för alla, som vi nu har visat i guiden. Nej, men inte ska jag... Ja, ska jag börja? Ja, om du vill. Jag kan haka på sen. Ja, alltså vi är ju... Alltså många av de målgruppen som vi ger information till, de är ju inte så jätteaktiva i sociala medier till exempel. Mm. Men vi har ju, och vi från Transkulturellt centrum, vi håller på att göra en sån här digitala tjänsten, informationskanal där alla kan få det. Men jag tycker faktiskt att det är ju jättebra att satsa digitala formen på olika språk till exempel. Det finns ju radio där det går på olika språk och folk lyssnar. Men det är ju en bra fråga om hur många som lyssnar, hur många som har tid och lyssnade. Så det är ju, jag tycker det är ju jättebra att ge informationen via digital form. Mm. Niklas, har du någonting där? Ja, men jag tänker att det är alla tillbudstående medel nästan. Nej, men för att man var inne på det här med SFI till exempel. Och det är väl där folk finns. Mm. Och lika är inte rättvist. Här får man till exempel den generiska kallelsen kan inte vara på samma sätt. Den kan vara på flera sätt i så fall. Mm. Om den är digital så finns det ett problem med digitalt utanförskap och den delen. Sen finns det till exempel om man kallar digitalt och fysiskt. Och i vissa fall kanske man måste ringa, om det nu är så, till exempel om det är en person bor på en gruppbostad eller inte har svenska, eller om vi nu tänker en gruppbostad till exempel och det är rätt ålder, då kallar man kanske digitalt och ringer beroende på att man har den erfarenheten.
Och sen såna här saker som visuellt stöd skadar aldrig. Det är samma sak för personer med funktionsnedsättning, personer med annan bakgrund, för barn eller vad det kan vara. Man får lättare förståelse. Behöver man inte det så finns det fall. Då behöver man, och förklara såklart varför, men det gör vi ju för alla. Men just det här sammanhanget och att det inte finns några negativa konsekvenser. För att det är också en risk det här med, är det någonting som är farligt med det här? Det är lite okänt. Mm. Mm. Ja. Och vi har varit inne på de här olika grupperna, och en annan grupp som vi lyfte var just de här unga kvinnorna som vi vill ska gå och vaccinera sig. Och där behöver vi kraftsamla. Vad är möjligt att göra där? Ni i Västernorrland, ni har ju kommit en bit på väg. Jag tror det är 37% som har vaccinerat sig där. Vi är inte uppe i 70. Helena, hur tänker du att ni i regionen kommer jobba framåt med att försöka fånga de här, eller få de här kvinnorna att komma på vaccination? Jo, men, och efter att ha nyttjat då julruschen, för det var egentligen det vi nyttjade till att människor ändå skulle ut och handla till att göra den här kampanjen, så ser vi vilka grupper har vi nu kvar. Och då ser vi ju att vi har de som bor längre ut från på landsbygden, bland annat Sollefteå och Kramfors kommuner, där vi också vet att det är lägre socioekonomisk status. Där behöver vi göra mer riktade insatser, och det är det vi håller på med just nu. Mm. Så. Och vi har ju också, nu pratar vi just om vaccineringen, men vi har ju även när vi tittar på screening i stort, vi har mammografivagn, vi har mobila verksamheter där man kommer ut till medborgarna på ett annat sätt. Och ett stort samarbete med kommunen så att man någonstans får ihop det här gemensamt. Även i de små byarna bygger vi upp de här samhällsrummen som man ska kunna nyttja för att verkligen nå ut till människor överallt. Och kvinnor som utlandsfödda kvinnor som lever i de här socioekonomiskt utsatta områdena. Hur fångar vi dem? Hur får vi fler att vilja vaccinera sig? Jag tycker det är ju att öka kunskap. Att förklara för dem varför man ska göra screening. Vad är viktigt med det? Och sen att man inte blir trött att ge informationen. Mm. För att jag tror de flesta förstår att det är viktigt att göra screening. Men det finns andra hinder. Det finns andra tröskel som hindrar dem. Och sen många har inte heller, de har inte vana att göra det förebyggande arbete där de kommer ifrån. Så de fattar inte varför jag har ingen symptom. Varför ska jag behöva göra screening? Vad är visst med det? Och det är de som behöver mer kunskap kring screening. Mm. Och sen, det är bra att man använder många kanaler, men vi är ju ute och pratar med dem och upprepar samma information flera gånger, flera olika tillfällen. Och jag tror att det hjälper, men man behöver tålamod. Det tar tid, sånt arbete tar så lång tid. Och sen tycker jag att regionen samarbetar med kommunen, för att kommunen har tillgång till de målgrupperna. Så det är ju bra att vi samarbetar och ger samma information till målgruppen. Men så och då att man ska ha också tålamod och få veta att sånt arbete tar ju tid. Det blir inte klart genom 1 år eller 2 år eller 3 år eller 5 år. Det kan ta evigheter. Man ska ha tålamod. Hålla i och hålla ut helt enkelt. Och Niklas då, om man tänker på gruppen personer med funktionsnedsättningar bland annat. Vad skulle du säga där? Först tycker jag gillar verkligen det här det du säger om mobila team. Alltså julhandeln på kulturfestivaler, idrottsevenemang eller vad det kan vara. Alltså, tillfället ger tjuven. I det här fallet är det tillfället kan man inte göra det rätta. Och sen civilsamhället generellt sett. Det kan vara etniska organisationer man kan gå via. Det kan vara många. Men sen är det ju vi alla människor som har olika intressen. Det behöver inte vara via den. Det kan vara via spel eller idrottsförening eller vad som helst. Där man har den här åldersgruppen. Tatja Hirvikoski på KIND på Karolinska har gjort en studie. De visar på att personer med autism dör 16 år tidigare än andra. Och beroende på bland annat den här saken att man inte får
kallelser. Att man inte vet vad jag har ont i magen, men jag vet inte vad det beror på. Det kan bero på olika saker. Att man inte läser av sig själv, förstår kallelsen. Så just kommunikation och hitta personer i närheten. Personal, partners, familjemedlemmar, anhöriga eller vad det nu kan vara. Så att man verkligen får effekt på den här kallelsen så att så många som möjligt är med. Så att just se till att man verkligen vet. Och där kan ju vara, vad är normalt åldrande höll jag på att säga. Mm. Och vad är smärta normalt? Och vad är inte det? Vi är duktiga på det med bröstcancer, att man ska känna efter det och sånt. Men det är vi inte på många andra områden. Så används vi som helhet. Ja, men det var min följdfråga kopplat till det. Återigen, samarbete är nyckeln i det här arbetet. Civilsamhället nämnde du, Niklas. Samarbete med kommunerna, regionerna och kommunerna. Så en följdfråga till dig, Elina. Samarbetar ni? Du nämnde själv att ni samarbetar mycket med regionen uppe i norr för ni har en liknande problematik. Har ni ett liknande samarbete med kommunerna och hur fungerar det i så fall? Och återigen våra lärdomar från pandemin där vi verkligen också för att nå så många som möjligt både fördjupade våra samarbeten med både trossamfund, civilsamhället i stort och kommunerna gjorde enorma insatser också för att vi skulle kunna vaccinera alla möjliga åldersgrupper och på boenden och i skolan och allt sånt där. Så det finns en bra grund som vi bygger vidare på. Vi har ju liksom... Alla människor finns i Norrland också, precis som i storstäderna eller andra delar av Sverige. Så att jag tycker att det finns väldigt mycket att bygga vidare på där som vi har upparbetat. Vår fördel skulle jag säga är att när det är ett glest befolkat län, vi har 7 kommuner, en region. Det är inte jättesvårt att samla alla kring ett bord, att vi ska kunna liksom hitta de här lösningarna. Men jag har full respekt för att det är mycket svårare i Västra Götaland som har 49 kommuner som ska någonstans då skapa samma samarbeten med. Så att jag håller med, det är otroligt viktiga delar. Det är saker vi bär med oss från pandemin och som vi fortsätter att jobba med för att vi ska kunna efter våra lokala förmågor kunna anpassa oss och möta och hitta människor. Och, när jag ser våra siffror, även om vi ska bli bättre på HPV-vaccineringen, så är vi ändå väldigt bra tycker jag. Både när det gäller screening av bröstcancer och livmoderhalscancer. Ja, och vi får bli bättre på tarmen, där vet vi också att vi har kommit in senare jämfört med Stockholm som var först ut. Niklas? Ja, men just det här med information ser man ju om alla olika områden, men just att kunna få, alltså visa på att det är inte farligt. Vi som människor är ofta oroliga för det som är nytt. Och på något sätt kan jag förstå det, för ska man stoppa in något i en kropp men som man inte vet vad det är så är det ju rimligt. Men att visa varför och vilken risk det är om man inte gör det, det är ju såklart ganska basalt. Men göra det på olika sätt för olika målgrupper, dels på olika språk men på olika nivåer och verkligen visa på effekten. Vad intressant, det blev en bra övergång där. Vi har fått in en fråga från någon av er som sitter och lyssnar. Och det är en fråga till dig, Fatoma, här kring... Vad är det för frågor ni får när ni möter utlandsfödda kvinnor? Vad är det för frågor de ställer? Vad är det för oro de lyfter fram? Men också hur möter ni den här oron just att delta i screening eller att gå och vaccinera sig? Vad är det för frågor de ställer? Alltså det beror på vilken ämne. Alltså frågor som vi får från målgruppen beror på vilken ämne vi pratar just då. Men de flesta frågor som vi får kring en screening till exempel, det är ju att jag hörde att det gör det ont. Vad är det för människor som finns där? Är det en man som kommer att hålla på mina bröster? Och det kan ju vara att varför ska jag behöva göra det? Vad händer om jag inte gör? Men cancer, vadå? Alltså, det är ju öde. Det är Gud som bestämmer om jag får sjukdomen eller inte. Sådana frågor får vi. Och sen, vi förklarar bara att det är bra att man gör screeningen för att kunna förebygga. Men man gör, alltså de flesta som jag har till exempel träffat visste inte att man gör behandlingen så snabbt man upptäcker det. De trodde att om jag har fått cancer så är det kört, oavsett vad är det man gör. Så när de fick veta att
när man gör behandling så snabbt som möjligt. Och då blir och chansen är jättestort att man friskar till, att man blir frisk igen. Mm. Då gör de det. Mm. Det finns många som jag träffar ute i till exempel i fältet och säger, jo, jag har gjort screeningen, jag gjorde mammografi. Det var en kvinna som var där. Mm. Då brukar jag säga, informera vidare till din nätverk. Mm. Mm. Och det hjälper, men det behövs bara tålamod. Mm. Jag tänker, då kommer vi också in lite på frågan om bemötandet ute i vården. Det är ju otroligt viktigt att man får ett gott bemötande så man har en tilltro och ett förtroende till vården. Och särskilt viktigt i de här frågorna eftersom det kan vara känsliga undersökningar och så vidare. Niklas, jag tänker din grupp också. Hur tänker du kring bemötande och hur kan vi säkerställa att de här personerna får ett bra bemötande i vården? Ja, nej men för det första är det kunskap om vilken person jag har framför mig. Det gäller ju på många olika sätt. Och sen om det är en funktionsnedsättning, om det är en kognitiv funktionsnedsättning, intellektuell eller vad det kan vara. Och vi alla har ju behov av att veta varför, hur länge, med vem, varför, vad är syftet och hur kan jag göra det och så. De här frågorna får vi ganska instinktivt många av oss svaret på. Mm. Men för många är det inte det. Så där måste man ju verkligen se till att jo, men det är den här tiden du ska träffa den här. Det är en kvinna. Det gör inte så ont. Syftet är att ni inte ska bli sjuka. Och sen efter kan du gå verkligen ta upp såna här saker som känns basala men som är så nödvändiga för många grupper. Mm. Så att det här med 90-10 som jag var inne på, om man nu säger att det är 10 eller kanske 15%, se till att möta dem på så vis. Sen kanske inte alla behöver det, men var säker så att man når dem. Och Elina, nu har du ju fått den här guiden i din hand och det här är en fråga som ni jobbar mycket med. Vad ser du är, hur tänker du använda guiden? Om du tänker använda guiden och i så fall hur här är det fortsatta arbetet i er region? Framförallt så blir det ju att ge till verksamheterna. De gör ju ett fantastiskt jobb och jag ser att man jobbar mycket utifrån de tankar som redan finns. Men det är alltid bra att ha med sig, för det kan, vi stöter hela tiden på, ja men nu når vi inte de här. Vad behöver vi då skruva i? Och det är så skönt att ha den bottenplattan. Det tänker jag är absolut viktigaste. Så. Sen är det ju alltid också det här med prioriteringar utifrån ett ekonomiskt perspektiv och det är ju politikens roll. Mm. Så nu har vi avsatt medel just för att göra den här catch-up-vaccineringen tack vare att vi har fått statliga medel också som vi har kunnat göra riktade kampanjer. Mm. Men det är ju också, det är ju oftast där som det handlar om hur stora insatser vi kan göra beror på vår ekonomi. Mm. Och för Region Sverige just nu så är det Västernorrland inget undantag, extremt tufft. Men vi vet att det här ger effekter och vi vet att förebygger vi en enda fall så har vi, då har vi fått igen kostnaden tusenfalt längre fram. Mm. Och det måste vi fortsätta våga prioritera. Mm. Niklas? Jag tänker på det sista du säger, för att vi måste se det som en investering i vår befolkning. Och kostar det mycket just nu så är det ju saker vi får igen på arbete, besparingar i hälso- och sjukvård framöver och allt vad det gäller familjebildande och så vidare. Så att det är ju, vi måste se att det är kanske en liten kostnad till en början och sen över sikt så sparar vi igen det varje år framöver. Precis. Och som Fanette nämnde i sin presentation, vi kan ju rädda 200 liv varje år om vi ser till att öka deltagandet så, och också att vi får skonsammare behandlingar. Niklas och Fatoma, hur tänker ni använda er av guiden? Om ni tänker använda er av guiden och i så fall hur framåt här? Mm. Niklas? Ska jag börja? Mm. Nej, men ett tydligt sätt är att helt enkelt sprida den och visa på att vi har en av grupperna som inte nås lika mycket. Det är ju vi vana vid. Det är ju, gäller ju samma sak med valdeltagen, arbetsmarknads eller skolor eller vad det nu är. Så att visa på att det här är ett sätt att kunna nå ut där finns. Det här är ju ett okänt problem för många. Mm. Visa på att det finns och se till att man får igenom det här i olika föreningar och regioner. Så att man får en bättre kännedom helt enkelt. Mm. Vi gör det på många olika områden ska jag säga, för att säga någonting som inte är intresserade av. Till exempel nu är det EU-val här. Då gör vi motsvarande sak. Det finns ett EU-val.
så här gör och det påverkar er så här. Mm. Så att det här är ju vår uppgift som organisation. Och det vet vi ju att det många av er som sitter och lyssnar här kommer just från civilsamhället, från intresseorganisationer, patientorganisationer. Och ni har ju såklart en viktig roll, som du säger Niklas, att sprida och se till att den här guiden används. Sen är det beslutsfattarna som, som tar själva besluten, men vi kan alla vara med och sprida det här. Fatoma, vad skulle du säga? Hur kommer du använda det? Alltså jag är ju från Region Stockholm. Transkulturellt centrum ingår ju i Region Stockholm. Så jag tror Region Stockholm har redan det. Mm. Men personligen kommer jag sprida informationen till de aktörer som vi samarbetar. Vi samarbetar med många olika föreningar som målgruppen är medlem till. Mm. Och jag kommer att plocka de information som är viktigt för min enhet. Så jag tycker det är jätteviktigt. Mm. Så jag kommer att använda det. Mm. Mm. Roligt att höra. Min avslutande fråga kommer vara lite den jag ställt till alla övriga här. Om ni skulle ge ett tips eller ett råd till de politiker, beslutsfattare som sitter och lyssnar. Lina, du får ge det då till dina kollegor i andra regioner. Om ni skulle säga ett tips eller råd utifrån det vi har pratat om här idag, vad skulle det vara? Elina, vill du börja? Jag skulle nog säga att det är nog samma sak som jag egentligen avslutade med. Det är att våga prioritera det förebyggande arbetet för att vi vet att det ger sånt resultat. Och för att det är enda sättet att vi ska kunna utjämna våra hälsoskillnader i befolkningen. Och det måste vi våga göra. Mm. Alltså jag tänkte säga till, jag kommer att skicka två meddelanden till de som skickar kallelse. Jag skulle vilja gärna att man skickar en broschyr med olika språk i kallelse, samma kuvert, där det står steg för steg hur undersökningen går till. Och sen tänkte jag skicka ett meddelande till makthavaren genom att vi har mycket begränsade resurser. Vi har inte så mycket pengar att röra på. Så vi behöver ju pengar för att kunna röra på oss mer och kunna nå ut mer människor som behöver informationen. Mm. Det känns att vi är ju lite begränsade, precis som alla andra verksamheterna känner. Mm. Men vi kommer att kämpa på, vi kommer att jobba. Hur mycket som helst. Mm. Niklas, vad skulle ditt råd vara? Ja, nej men jag verkligen gillar det här arbetet eftersom att det är tydligt med vinsterna. Vi har ett slutdatum egentligen och vi har dessutom ett mål med en procentsats. Så att vi har verkligen ett som uppnådda mål. Vi vet när vi har nått dit. Så att då jobbar vi vidare på sättet vi har gjort med mobilstationer och så vidare sprider. Men jag tycker att för att kunna nå grupper, då gäller det lite som Fatima var inne på. Vi måste anpassa kallelserna, ha en pedagogisk nyfikenhet, hur ska jag kunna nå? Det är lite roligt att kunna nå grupper som man har svårare för. Mm. Alltså vi måste ha den ambitionen. Då tänker jag på kallelse och även de här, julhandeln är jättebra. Var på idrottsevenemang, kulturfestivaler eller vad det nu kan vara. Så att det är större vinst att nå de man inte når då än att mainstreama så att säga. Så att var den nyfikenheten och nå ut till andra grupper genom att kalla men även vara där det finns. Stort tack vill jag säga för det här deltagandet, Niklas, Fatoma och Elina. Vi är nu i slutet på det här seminariet. Och jag vill tacka alla er som har suttit med och lyssnat och som även har skickat in frågor. Vi pratade här på slutet om vinsterna med det här och det är det vi alla behöver komma ihåg. Just cancer som upptäcks i ett tidigare skede ökar chanserna för överlevnad men också att det blir skonsammare behandlingar. Och vi vet också att vi kan utrota en hel cancer fram till 2027. Vara först i världen att göra detta. Så vi har alla möjligheter, men då behöver vi öka deltagandet i screeningprogrammet. Vi behöver få fler att vaccineras, catch up och vaccinera sig. Och som vi hör, det pågår massa fantastiskt arbete. Och tillsammans så kan vi se till att det här blir verklighet. Men då behöver vi verkligen kroka arm och fundera tillsammans på vad vi kan göra ytterligare.
Och vi på Cancerfonden ser fram emot den här fortsatta dialogen. Och vi finns här för er som vill ha stöd eller som vill bolla eller som vill öka sin kunskap. För vi behöver dela med oss av våra kunskaper och våra erfarenheter och tillsammans arbeta för att besegra cancer. Så stort tack alla som har deltagit på det här seminariet, både här i plats i rummet men också ni som sitter med digitalt. Stort tack!